Härigenom har jag blivit en smula ensam på min ålderdom. Min livsdag har varit full av hårt arbete och det är jag tacksam för. En gammal ängslig gubbe som snart ska dö. Jag kan aldrig skilja på om min hustru gråter äkta eller om hon gråter teater. Du fig! Ja, det är jag. Det här livet äcklar mig till kräkningar. Jag heter Eberhard Isak Borg och är 78 år gammal. Jag hade en ungdomskärlek som hette Sara.